Då närmar vi oss Moria och den lilla ankringsviken Hapiti. Man kan ju säga att det var en ganska omväxlande segling från Bay Fetton och hit. The sea said goodbye to the shore, so the sun wouldn't notice. The seaweed there wrapped its arms around you. The carpet on my cheek feels like a forest. And I run through the tall trees with your hand chasing me. The books that I keep by my back are full of your stories that I drew up from a little dream of mine, a little nightmare of yours. To be asked to take this plunge, to forgive and forget, and be the better man, to be a better man, to be a better man. Jag tänkte bara fråga, den här ankringstekniken vi har använt oss av på det här stället, när man liksom flyttar ankaret på botten. Ja, men just det. Det är en ganska annorlunda metod. Ja, det är ju därför. Det är ju en väldigt sluttning här, eller det är som en hylla. Och sen är det ju en sluttning ner då, till typ 20 meter djupt eller sånt. Ja, det går ganska brant. Ja, så första gången vi ankrade då kom vi ju väldigt nära den här kanten. Ja, ankret låg ju nerförs backen. Så då ankrade vi om, flyttade upp det lite så att det inte skulle kunna åka nerför sluttningen. Mm. Men då kom det lite för långt in, för vi kan inte driva in för långt heller, för då blir det för grunt. Ja, precis. Så då... Ja, då gjorde du den lilla eleganta manövern, flytta ankaret. Ja, gå på botten med ankaret. Precis. Så just nu så ligger ankaret på typ 2,20 och båten ligger på 5-6 meter någonting. Ja, och precis bakom så är det 20 meter djupt. Ja. Ja, bra att vi fick reda ut det. Tack så mycket. Ja, då har vi tagit jollen utifrån revkanten och så putt in genom någon slags liten grävd bassäng här. Så vi knutit fast i mangroveträden. Ska vi gå och leta efter en soptunna? Ja. Och våra erfarenheter på Moria är ju att det kan vara lite si och så med soptunnor. Ja. Vi har ändå fått lite indikationer här att det ska kunna finnas. Ja, vi hoppas på det. Ja. Går vi. Jakten på soptunnan på Moria. Spännande avsnitt här kommer det bli. Ja. Men kyrkan hade inte heller någon soptunna. Nej, men det finns en i magasinet tror jag. Ja, då går vi vidare. Ja. Bra där jobbat, Sivert. Nu har vi hittat affären. Ska vi... Korro! Ja. Har vi några kommentarer? På att slänga soporna på Moria? Kan man nog inte göra det. Nej. Det var nog rätt tydligt. Ja. Men det är ganska... Bra då. Ja. Eller bra, men jag råkade säga att vi inte förstod franska nästan alls. Nej. Och då sa hon, vad gjorde ni där? Och då sa jag filmar. Ah, då var vi nästan välkomna in i affären. Ja. Fast hon kommer ju gå ut och titta vid tillfälle. Ja. Men då är inte där. Så vi kan aldrig mer gå dit. Nej. I alla fall inte. Utan lös mustasch. Ja. Och, ja. Ja, så... är det här på Moria. Det finns inte några publika soptunnor. Nej.
Ja. Det var en trevlig liten promenad så här långt i alla fall. The cats silver white, as big as a monster. Men du, jag tänkte att vi skulle kunna... Det sägs att det finns clownfiskar här. Ja, det gör det. Ja, så du ser att du står och håller i dina badbyxor. Du kan väl göra dig redo så ska vi se om vi hittar Nemo. Ja, vi får väl gå på utflykt. Ja. Ja. Mm. Skynda, skynda. Ja. Exactly like you. Ja, här kommer födelsedagskillen som har varit hemma och bytt om. För att det kan vara så att han plurrade lite när han skulle hoppa i land här med jolen. Eftersom det är hans födelsedag så ska jag inte retas med honom och inte skratta. Det får jag göra imorgon. Don't mention the plurra. Ska jag gå och hjälpa till lite så att han inte ramlar igen. Farbror. Här har vi fått för oss att vi ska gå en liten skogspromenad upp för berget. Så långt vi orkar. Det var väldigt fint här. Mycket odlingar och så. Ja. Fjärilar och blommor och en bäck som pålar. Ja. Allt det där gröna här är basilika. Och här odlar de kål och sallad och grejer. Han håller på att köra jordfräsen här. Hilltops då? Hilltops, tops va? Nej. Vi går så länge vi orkar. Men man ser att det har regnat här rikligt några dagar. Porlar i bäcken. Ja, vi har gått lite vilse. Så vi går tillbaka. Eller vilse och vilse, vi bara tog en liten detour. Här bredvid skällande hundarna så är det väl ett litet avokadoträd. Som det kan tänkas att vi har tittat närmare på. Kan jag varken bekräfta eller dementera. Ja, vi har haft en härlig vecka här på Hapiti, men nu är det dags att runda av. Vår hemresa närmar sig med stormsteg därför att flygbolaget har flyttat vår avresa. Så nu ska vi be oss till storstan och rodda i allt som behöver ordnas innan hemfärd. Så upp med ankaret! There are thoughts like these that keep me on my feet, that keep me on my feet.